lille pige, den 17-årige Emilie fra Korsør. Hun er ikke set siden i morges ved 4-tiden. Her blev hun set på Korsør station, hvor hun var ankommet til efter en bytur i Slagelse. Ja, det var alltså den 10 juli 2016 som den 17-åriga flickan Emilie Meng försvann i staden Korsör på Västra Själland. Det blev starten på ett av de mest uppmärksammade rättsfallen i dansk historia. Och först nu, 8 år efter försvinnandet, så kan familjen och hela Danmark få ett avslut. Just nu så pågår rättegången där en 33-årig man står åtalad misstänkt för att bland annat ha mördat Emilie Meng. Ja, det var faktiskt på julafton 2016 som Emilie Meng hittades död i en damm i Borup på Själland. Här ligger det, bara ungefär 60 kilometer ifrån hennes hemstad som ligger här. Alltså ungefär ett halvår efter att hon försvann. Och det här mordet har verkligen engagerat hela Danmark och det har också riktat skarp kritik mot polisens arbete. Och kritiken den har handlat bland annat om att polisen inte ska ha tagit fallet på tillräckligt stort allvar. Ett exempel är att polisen under en period trodde att Emilie åkte iväg frivilligt och att man tyckte sig också se att hon läste sina meddelanden som hon fick, vilket inte stämde. Och efter att hon hittats död så inleddes en mordutredning som körde fast och fallet blev ett så kallat cold case. Men 7 år senare, den 15 april 2023, då försvann 13-åriga Filippa från samma område, nämligen närmare bestämt här i Kirkerup. Hon hittades vid liv ett dygn senare hemma hos en man som är misstänkt för att ha kidnappat och våldtagit henne. Och i en svart väska så hittade polisen en tejprulle med DNA från Emilie Meng. Och just nu så pågår rättegången mot den 33-årige mannen. Förutom mordet på Emilie så handlar åtalspunkterna om frihetsberövande och våldtäkt. Mannen åtalas även för att ha försökt frihetsberöva och våldta en 15-årig gymnasieelev i Sorö i november 2022. Samt då kidnappningen och våldtäkten av 13-åriga Filippa. Och med oss nu direkt ifrån Köpenhamn har vi Cecilie Fredriksen som är reporter på TV2 Danmark. Tack så mycket för att du är med oss. Du bevakar alltså den här rättegången och har också varit på plats i rättssalen. Vad är dina intryck så här långt? Helt från starten kan man säga att det här det är en rättssag. Det är mycket våldsam i förhållande till många andra. Det kommer detaljer fram som är extremt grov karaktär. Så hela den del är självklart våldsamt. Mannen själv han har faktiskt sagt ja till att uttala sig i förhåll till den del det handlar om den 13-årige, ett förhåll han erkänner och har gjort, men i förhåll till den 15-årige efterskoleelev som vi också har omtalt, där vill han inte säga något som helst för han ju nekter sig skyldig både i förhåll till det men också i förhåll till drabbet på Emilie Meng. Så mycket våldsamt. Ja, och vad kan du berätta om den här 33-åriga mannen? Han ser ju ganska normal ut. En hög, mörkhårig man som inte vidare har fokuserat riktigt mycket på inte att kika ned på de tillhörer som är i salen. För vi alltså i fredags hörde från vidner som hade tagit del i både efterforskningen av våldtäktsförsöket på den 15-årige, där begynte han liksom att kika ned på tillhörande. Så där har han virket mer intresserad i vem der sitter och lytter med. Han är en person som har haft ett ganska normalt jobb. Han har varit chef i en verksamhet. Han har haft hus. Han har haft bil. Det är kommit totalt bag på hans omgangskreds att han nu alltså är tilltalt i så grove förbrytelser som här. Det verkar verkligen vara en man här som har levt ett dubbelliv utifrån det bevisläge som finns. Tror du att han kommer att dömas? Det har jag mycket svårt att säga för rätten har talat. Men det är tydligt att anklagemyndigheten i varje fall har många DNA-beviser mot mannen. Både när det kommer till Emilie Meng, den tejprulle I själv nämnde. Men det är också brukt en DNA-metode, der er helt ny, ikke noget, som vi bruger på vores retsgenetiske institut, men biogenetiske DNA-metode, hvor man har kunnet finde mandens DNA på Emilie Mengs bukser, der blev fundet ved søen i Borup også. Så de har jo nogle helt klare DNA-beviser, men DNA kan jo i en dansk retssag ikke stå alene.
Därför har de också teleupplysningar. Mannens telefon är gått på telemaster i både området där Emilie Meng försvann och i området där den 15-årige alltså blir försökt kidnappad ifølge anklagemyndigheten. Cecilia Fredriksen, reporter på TV2 Danmark. Tack så mycket för att du var med och pratade om de här fallen som alltså är väldigt, väldigt uppmärksammade i Danmark just nu. Vi ska fortsätta prata om det här tillsammans med Tina Frenstedt som är journalist och författare och har bevakat det här fallet noga. Välkommen hit. Tack så mycket. Hur skulle du säga att det har skakat om Danmark det här fallet? Ja, men det har det verkligen. Det räknas ju som en av de största rättegångarna, det som pågår just nu. I stil med Peter Madsen och Amagermannen kan man säga. Och speciellt det här området där det hände runt Korsörs lägelse i västra Själland. Där man då har levt med den här ovissheten i 7 år som det tog innan man liksom hittade 33-åringen. Vad är det som sticker ut med fallet, tycker du? Är det just det att det har varit så otroligt lång tid från att det hände till att det faktiskt kan vara på väg att lösas? Ja, men det är det på ett sätt. Men sen är det ju också det här, nu när man ser till rättegången, när man får reda på så mycket mer, så är det en oerhört liksom sadistiska tillvägagångssättet, grymheten. Och sen också det här, alltså den här typen av fall sker väldigt sällan på våra breddgrader. Detta är någonting som man kan läsa om i USA. Gärningsmän av den här typen, det är sånt som vi lyssnar på true crime-poddar från USA. Tack och lov har vi varit skonade från dem i norra Europa. Så det sticker ju ut att han har den här seriemördarkaraktärerna. Och det har som sagt gått lång tid från att det hände till att det nu är på väg att lösa. Vi hörde från Danmark här i slutet lite om den poliskritik som har kommit. För det har varit rätt så mycket kritik mot polisen, inte minst från Emilie Mengs mamma till exempel. Vad den kritiken handlat om? Ja, och det har varit med all rätta. Alltså, det fanns ju väldigt många misstag polisen begick i början. Det mest fatala var ju att man inte tog hennes försvinnande på allvar, utan det tog så lång tid innan man satte in ordentliga sökinsatser. Och det, alltså, i sådana här typer av spaningsmord som det sen blev, så är det ju så viktigt de här första dygnen. Och lyckas man inte då så ligger man liksom långt efter gärningsmannen. Så att det var en sak. Sen var det också att man inte tog in till exempel kameraövervakning längs med vägen. Hade man tagit in det vid tidigt stadie, då hade man ju ringat in honom. För man hade ju liksom bilen, han körde ju runt. Om det nu är den här gärningsmannen, vilket det ser ut att vara. Vi kan ta och lyssna lite på vad polisen har att säga. Vi kan inte utelukka att vårt agerande i sagens inledande fas, där vi i motsättning till den aktuella sak för Kirkegård antog att det inte förelåg en förbrytelse, innebar att spår gick tappt. Vad de har misstagen då kunnat fått för konsekvenser för utredningsarbetet? Alltså den värsta konsekvensen är ju att det hände som inte får hända. Det är att det blev fler offer. Hade man som sagt ringat in honom tidigare så hade ju inte den här 13-åringen Flippa då framförallt behövt vara med om det här. Så det är den värsta konsekvensen. För det är efter det genombrottet kommer, när den här 13-åriga flickan som delar ut tidningar kidnappas och är försvunnen och senare hittas. Och det rör även, som Henrik var inne på, en 15-åring som också varit utsatt. Ja. Kopplingen mellan de här tre? Jo, men alltså, det har ju skett då i det här samma område. Man ska ju säga att den här 13-åringen, alltså, det var ju minuter ifrån att hon också dog. Så att hon var ju inspärrad i hans källare i 27 timmar. Och likheten är ju att det har skett i samma område. I ett lugnt område där den liksom inte är känt för någon kriminalitet på något sätt. Och det har inte funnits några spår alls, utan de har gått upp i rök. Då, man säger, likheterna mellan Filippa och Emilia. Vad var det som ledde då till den här mannen? Hade man haft koll på honom tidigare? Ja, men så här var det. Att vid Korsör station där Emilia gick av tåget och försvann, så ser man då några minuter senare, den bilen kallades 407-bilen, som syns på en övervakningskamera. Och den lyckades man rekonstruera bilderna ifrån i England. Och ja, det ser vi dem. Och fick då fram att det var en ljus Hyundai i30.
Och då sökte man av människor i det här området. Och det finns 2000 danskar som har den här bilen, så det var inte så lätt. Men då var den här 33-åringen faktiskt aktuell redan då, som man tittade på honom och tog in honom på förhör, men han klarade sig undan. Och när man sen då jagade Filippas gärningsman, så var det ju en privatperson som hade en kamera utanför sitt hus som hade lyckats fånga en sån här Hyundai-bil. Och det var inte samma färg på den bilen, men det var en sån. Och när man då ser registreringsskylten, då ser man okej, den tillhör den här 33-åringen som bor i Korsör. Och han har varit inne som misstänkt, i alla fall förhörd i det här fallet. Och då blev ju polisen otroligt intresserad av honom. Hur unikt är det här att en utredning som har satts på paus, i fallet med Emilie Meng, återupptas och att man får till en eventuell lösning nu? Ja, men det är väldigt ovanligt, speciellt när du inte har DNA. Så är det svårt, därför att just den här inledningsfasen, man brukar säga så här, har det inte hänt någonting på en vecka så är det svårt för polisen att klara upp det. Och hade det gått en månad, då dalar statistiken otroligt. Och att man gör det efter 7 år, det är väldigt ovanligt. Vi hade ju ett fall i Sverige då med till exempel Pernilla Hellgren och sen Ängla. Där Ängla då blev offer för att polisen hade begått misstag 8 år senare. Och då ringade man in också Pernillas gärningsman. Så det finns väldigt klara paralleller mellan de här fallen. Vad kommer hända i rättegången nu? När kommer den avslutas? Den avslutas, domen kommer den 29 juni. Och det sista då som avhandlas i rättegången är Emilie-fallet. Så där finns ganska mycket som inte har kommit ut än kring bevisningen som kommer komma fram de närmaste veckorna. Det kommer bli väldigt intressant. Vi fortsätter följa detta. Tina Fränstedt, stort tack för att du kom till Efter 5 och pratade om det här fallet som väcker stor uppmärksamhet i Danmark.